Hej igen! Jag tänkte ta och dela upp min kod i olika delar. Det finns något koncept som heter dry, don't repeat yourself, vilket betyder att man ska försöka ha en koddel. Det ska ligga på en plats. Man ska inte upprepa den om det inte behövs. Så för att jag ska kunna göra det med mina exempelprogram och säga jag hade byggt vidare på det här till en mer webbplats. Så behöver jag dela upp det i olika delar. Jag har lite olika kod här. Dels tänker jag ta den här delen som är ren POP-kod. Det tänker jag stoppa i en fil som heter config. Hallå. Det tänker jag stoppa in i en fil som heter config, POP. Och här lägger jag sånt som är konfigurerbart. En plats att ändra, till exempel felrapport, rapporteringsutskrifter, eller hade det varit inloggningsuppgifter till en databas så hade jag lagt det här i min config-fil. Så det är en POP-fil, vilket betyder att jag måste ha en POP-tagg för att öppna den. Däremot behöver jag inte ha den avslutande POP-taggen. Om jag bara har en fil som är bara POP-kod så kan jag ignorera den, och rekommendationen är att jag också låter den vara. Har man kvar den så brukar det bara bli bekymmer och problem, eftersom den här kan avslutas med mellanslag, och hamnar det extra tecken efter den så brukar det bli ett bekymmer. Så jag tar bort den. Så där, config. Och nu får jag inkludera den configen istället då. Med inkluderingsdirektivet. Så där, include config POP. Jag laddar om min sida och ser att allting funkar. Flyttar man runt så här så vill man ladda om sin sida. Så där. Nu tar jag den här delen. Den delen är bara HTML-kod. Och det är en vanlig plats att lägga den i en fil som man kan döpa till header POP, för att det är header-delen av HTML-sidan. Så jag lägger den här. Det är ju HTML, så här ska inte vara några POP-taggar. Och så går jag tillbaka och får ta och inkludera den filen då. Header POP. Nu innehåller ju config POP, det är inställningar för felrapportering och sånt. Så att då vill jag inkludera den först av allt, så att alla mina inställningar är korrekta innan jag går vidare. Så då hamnar header POP under där. Sparar. Laddar om. Se där, den hoppade upp. Jag blev av med något mellanutrymme där. Men det ser väl bra ut, va? Normalt har jag ju footer också. Där man brukar lägga sista delen av sidan. Och i min footer här så har jag ju pre-slut-taggen. Men jag kan väl ha den för sakens skull då, slut-pre. Normalt så brukar ju komma en slut på body-tag, slut på HTML. Jag har ju bara hoppat över dem eftersom de är optionella sluttaggar, så jag har inte behövt dem. Men jag kan ju ha dem för sakens skull här då. Så nu har jag en footer. Då får jag gå tillbaka och så får jag väl ta och inkludera foten här i slutet också. Och då blir det ju att nu har jag ju en ren, jag har ju bara POP-kod här framför mig nu som skapar min HTML-sida. Så då kan jag ju ta bort sluttaggen, så blir det bättre och rent. Så där har jag nu gjort om det. Så jag har min POP-kod, det som är själva Hello World Include, det är det som är själva POP-sidan, webbsidan. Jag har en config där jag sätter olika typer av inställningar som är viktiga för hela skriptet då. Jag har en header-del, den delen som är högst upp. Där kan jag ha menyer och titlar på webbsidan. Och så har jag en footer som i slutet, där skulle jag kunna ha lite copyright och lite länkar. Så jag har delat upp det så att jag har header och footer som kan vara likadana för hela webbplatsen. Och även config POP då. Så! Vi laddar om. Ja, den ser ut precis som vanligt. En grej skulle jag vilja göra bara nu.
För om jag ska kunna använda den här headen POP på många sidor, så är ju den här, den delen där, den är ju kopplad till den här sidan. Så om jag gör en ny sida där jag vill ha en annan titel, så måste jag byta titeln. Och det vill jag ju inte göra hårdkodat. Men om jag istället gör den till en variabel, och då får jag lägga den variabeln här uppe. Så om jag gör en variabel som är tilldelat värde, och sen skriver jag ut den variabeln i min header istället, så har jag ju gjort att nu har jag ju helt plötsligt gjort header-delen konfigurerbar. Ska vi se om det fungerar. Nu kan jag skicka. Det är ju nästan som att jag skickar en POP-variabel in i header. Man kan ju se det som så. Eller så ser vi det bara som att där definierar jag en variabel. Den variabeln är global i detta sammanhanget. Och den variabeln är tillgänglig när jag går in i den filen. Så därför så kommer den här bytas ut och sättas. Jag kan lika gärna kika här uppe i sidans titel, så jag kan se om den ändras när jag laddar om. Nej, det ser ju bra ut. Allting fungerar som det ska. Den resulterande sidan ser ju ut precis som vanligt. Den har inte påverkats någonting. Så. Nu blev det helt plötsligt lite mer POP-likt. HTML-koden flyttades ut i sina hörn och kanter, och nu har jag förberett för att bygga lite större saker. Vi har det så länge. Hej!